Innan drev jag restaurang, men det funkar inte med familjeförhållande. Men ska jag kunna sätta mig i skolbänken igen? Jag var lite tveksam där. Men jag gjorde ändå, och det är faktiskt, det har gått bra. Och nu är jag ju kock och jag är anställd inom kommunen. Kunskapsklivet, den smarta vägen till arbete.